Kapten Malfurt här. Idag ska jag prata om en manga som heter Gate och lite vad den handlar om. Den handlar om en kille som heter Itami som är 33 år, är en otaku-fan, jobbar i militären och han i det första avsnittet är han civil och räddar några människor. Ganska bra faktiskt. Men sen så måste de gå in i en gate, för att en gate dök upp i Japan direkt. In i Japan, i någon stad där han bor. Vilket är liksom, holy shit, hur kunde de gå in? Hur kunde den porten bara, oh, den syns inte ett shit. Den syntes inte. Och den enda som ser den är bara ett litet barn. Ja. I get kids has visual eye vision. De har säkert bra ögonsyn. Så, i alla fall. Den handlar om honom och hans militärgrupp, hans militärkompisar som går in i den här porten för att de har blivit valda av Japans regering. Och sen så ska de gå in och de pratar och förhandlar. Och de träffar tre karaktärer som är från den världen och följer med dem. Som är med i seriens intro och i serien själv. Och det är, ja, allt som allt så tycker jag serien är ganska intressant i sig. Och ja, det handlar också politik, också om typ Kina, Ryssland, Japan som vill ta över den här världen. Men allt som allt så tycker jag karaktärer är 9 av 10 och story 9 av 10 och karaktärer en 8 av 10. Tack för mig och adjö.